Prins Daniel underbara avslöjande om dottern Estelle, 12 är som man trott. Prins Daniel avslöjar så roliga detaljer om dottern prinsessan Estelles personlighet, och det är precis som man kunnat ana. Prinsessan Estelle är ynka 12 år gammal, men har redan lyckats få ett maffigt kungligt CV. Hon har ju en egen kulturstiftelse, varit på kunglig galamiddag utomlands och firat allt från kungens 50 år på tronen till nationaldagen med svenska folket. Ja, Estelle är ett riktigt proffs, och nu avslöjar prins Daniel detaljer om hennes personlighet. Drottning Silvia, så är prinsessan Estelle. Nästan varje gång Estelle dyker upp i kungliga sammanhang påpekar folk hur oerhört lik hon är sin mamma Victoria. Ja, inte bara till det yttre, utan visst utstrålar de precis samma värme och nyfikenhet båda två. Drottning Silvia satte ord på det bra när hon beskrev sitt första barnbarn. Svensk damtidningskrönikör, tillika kungaexperten Herman Lindqvist var kronprinsessan Victorias historielärare i flera år. Även han har noterat egenskaper som gått i arv. När hon är i publika sammanhang så för hon sig som att hon vet att hon representerar och är iakttagen. Hon verkar klara det väldigt bra och tycker det är roligt, precis som sin mor. Det verkar lovande faktiskt, hon är väldigt gullig, har Herman Lindqvist sagt till Svensk Dam. Prins Daniels avslöjande om prinsessan Estelles personlighet. Ju äldre Estelle blir, desto fler sidor får vi se av henne. Hon dyker upp allt mer ofta vid föräldrarnas sida, och vid hennes senaste framträdanden har det funnits en röd tråd, konst. I mars var hon med pappa Daniel på Moderna Museet, i mitten av maj besökte de konstmässan Market Art Fair ihop, och i slutet av månaden följde Estelle med när den nya skulpturen i hennes park på Djurgården skulle invigas. Ja, det är tydligt att Daniels konstintresse har gått i arv. När TV4:s Anders Pilblad fick en pratstund med prinsen ute på Djurgården, berättade Daniel mer. Pilblad frågade om Estelle var involverad i processen när en ny skulptur ska väljas till parken. Det skulle jag inte säga, att de är involverade i processen. Men när det väl är bestämt och skissarna är klara, då har Estelle någon gång fått sett vad det ska bli. Men hon är intresserad och hon är en kreativ person som gillar att pyssla och klippa och klistra och måla. Det är spännande för henne, det passar henne perfekt, sa Daniel i Nyhetsmorgon.